Ryggarna slår lite vid sidan och det skramlar när man rör sig. Och vara fortfarande bra fram och har hela tiden ett öra in mot sidan. Från Skaulo från Stimonväg för många år sedan. Och Saila har lämnat flera trevliga avkommor. Bland annat ett första klassdop som heter Pärlan Årbok. Och denna Pärla är också mamma till Bantu, som är hästen som Charlotta flera gånger. Bantu från Norrhamn. Inte satt en Pärla. Att de är ganska mycket släkt de här bägge hästarna. Samma pappa och en mor och dotter som mödrar. De är bägge två med här på häst från Skaulo från Stimonväg för många år sedan. Och Saila har lämnat flera trevliga avkommor. Bland annat ett första klassdop som heter Pärlan Årbok. Och denna Pärla är också mamma till Bantu, som är hästen som Charlotta flera gånger. Bantu från Norrhamn. Inte satt en Pärla. Att de är ganska mycket släkt de här bägge hästarna. Samma pappa och en mor och dotter som mödrar. De är bägge två med här på hästutbildningen som Charlotta och Charlie genomför. Och är ju ridna ett par veckor. Och därför väljer ju tjejerna här att visa dem i markarbete. Precis har blivit insuttna. Planen är att bägge hästar ska gå hästprovet färdigt i slutet av maj här och kommer då ha en väldigt bra ordentlig grundning. Priset på dessa bägge hästar är satt till 55 000 kronor styck. Och det kommer troligtvis att höjas när inriktningen är färdig med dagspris. Uppfödare, säljare och ägare är inom Tenomöllen och kontaktuppgifter finns i programkoden och telefonsväg. Ska vi se igenom dem? De har varit synnerligen bra lätt att arbeta med, tror jag tjejerna kan intyga. Jag visar dem ju ganska väl här också. De är sympatiska individer och ganska redig stil. Det här är absolut hästar som kan vara fint blivande ridhäst som har fått en bra grund. Som är friska och sunda, så tror jag absolut att det här är klara påläggsvänner i detta. Ja. Ja, visst att de är fina. Precis som det ska vara.
Sen fick vi ett sent återbud så att hästarna nummer 21 och 22, Sami och Frulund från Karlsborg, de utgår. Och istället kommer vi få in en liga med